Vi Tibrobor är bra på det här med sociala mötesplatser. Ideellt arbete och föreningsliv ligger i våra DNA. Vi är helt enkelt bra på att göra saker tillsammans. Men då det gäller att ta kontakt med någon av annan kulturell bakgrund, då kan vi faktiskt bli lite osäkra. I de flesta länder pratar man ju med människor man inte känner. På bussen, i kön till kiosken. Det ses som ett sätt att slå ihjäl tiden eller att faktiskt lära känna någon. Det där det gillar jag. Tjena! Samma sak med vårt behov av avstånd till andra. Vi står gärna en bit ifrån och liksom inte vill störa. Och det är ju bra om man vill vara i fred. Men när man ska träffa nya vänner, ja då blir det ju problem. Så lite rädsla och blygsamhet gör det här faktiskt lite knepigt. Men med lite nyfikenhet och visst mod så kan vi få till fler möten. Ganska enkelt, eller hur? Tjenare! Läget? Är det bra? Jag ser det.